Just nu pågår inspelningen av uppföljaren till Fifty shades of Grey. Och Fotografier från den nya filmen visar att den blir minst lika het som föregångaren. När filmteamet spelade in i Frankrike fångades skådespelarna på bild i minimala kläder. Dakota Johnson, som spelar Anastasia stil syns bland annat gå runt i en gul bikini. På andra foton ligger hon topless i en solstol. Även romantiska scener mellan henne och motskådisen Jamie Dornan har fastnat på bild. I en av scenerna åker paret vattenskoter och i en annan får Dakota Johnson en sensuell massage. Mellantagningarna pratar huvudrollsinnehavarna ledigt med varandra. Jamie Dornans fru Amelia Warner fanns också på plats under den heta inspelningen i Frankrike. Uppföljaren Fifty Shades Darker har premiär den 10 februari nästa år.